Ibland har man känt att idag skulle behöva en dags vila. Ibland känner man att idag har ingen lust att träna. Men så väl man har börjat träna, då känner man att man ska fortsätta hela träningen ut. Utsi kommer här, kan han komma till skottläge, kan han släppa bollen till Nilsson, skjuter själv i mål! Mitt första allsvenska mål, och att det kommer sånt här avgörande i 90 minuten, det är en obeskrivlig känsla. Laminot här, Utsi, ska göra 1-0 här, Är det skönt att vara historisk? Absolut, det är viktigt. Vi har snackat om mycket i omklädningsrummet, så det är en viktig sak.